Hej allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Jag heter Iris och idag ska vi vårstäda. Jag har varit hemma och vabbat idag och fick ett ryck och vårstädade sovrummet. Jag valde att enbart fokusera på sovrummet. Jag hade ingen tidsbegränsning mer än att jag måste ta hand om barnet och någonstans efter typ 4-5 måste jag vara klar. Eller innan det, för att jag måste göra mig i ordning och göra någonting annat. Det har varit ett problemområde länge för mig. Och jag har tänkt länge att jag har velat göra saker. Jag behöver rensa ut ur garderoben. Det är mycket att göra. Så det är ingen plan mer än att bara fokusera på detta rummet. Titta på YouTube och se när andra städar samtidigt för att hålla mig inspirerad. Så hoppas ni uppskattar detta. Häng med! Living in a sequence, trying not to see it. Need some bliss in the turbulence. I'm praying on the weekdays, drowning in the weekends. All the shallow. Jag ska räkna hur många här är. 1, 2, 3. Jag tror det är gröna nu. 4, 5. 5, 6, 7, 8, 9. 8, 9, 10. Det var 12. Det är 12 plagg i den här. Okej. Vi tittar nästa. Jag har 12 plagg i den. Det innebär att jag vill bli av med 12 plagg från min garderob. Okej. För att egentligen mer. Och sen ska detta och det andra också få plats. Så jag behöver göra mig av med ganska mycket kläder. 12! Mm. Det blir mycket. Mm. Jag kan hjälpa dig. Mm. Vi kan börja med lådan med mjukiskläder. För den håller på och den får inte plats. Liksom. Jag kan springa. Jag vet helst inte att du springer i min säng. Det är mjuk. Den var inte mjuk. Den var inte mjuk. Inte? Nej. Ser du? Au. Den var också lite taggig. Ja, lite taggig. Ja. Och lite hård. Taggig och hård. Taggig och hård. Mm. Inte den älskar jag inte jag. Okej. Får du Här är redan, vänta lite. Här är redan 2 stycken plagg jag inte vill ha. Shallow friends are mine. I got the champagne dripping from inside my spine. No credit cards to buy my time. You know I never listen. It's not too late for you to let it go to my beat. Rhythm makes me complete. Strip me down to my bare bones. Too long, phasing down the concrete. Moving like we're machines. Strip me down to my bare bones. Haven't had a pause yet, maxing out my mistakes. All my dreams. Om det är här är det på plats väl. Och nästa är en plats. Så det är bättre att ha den i mitten. Ja. Det var faktiskt en väldigt bra idé. För mina... 100%. Ja. För att få plats med alla mina träningskläder. Ja. Fast jag ska göra mig av med lite. Jag har gjort mig av med 8 plagg. 8 plagg. 8 plagg kvar. Gärna. Jag ska helst göra mig av med 12. Först. 1, 2, 3. Jag har 8. Och sen 9, 10, 11, 12. Hur många kvar då? 5, 8, 5, 6, 7. Hur många fingrar håller jag?
4. Mm. Då är det 4 kvar. Might be made of gold. Dizzy on a Sunday, knocked out on the Mondays. All the shallow friends are mine. I got that champagne dripping from inside my spine. No credit cards to buy my time. You know I never listen. It's not too late for you to let it go to my beat. Rhythm makes me compete. Strip me down to my bare bones. Too long, phasing down the concrete. Moving like we're machines. Strip me down to my bare bones. Rhythm makes me to my bare bones. To face the concrete, just let it go. Rhythm makes me to my bare bones. To my bare. It's not too late for you to let it go to my beat. Rhythm makes me complete. Strip me down to my bare bones. Too long, phasing down the concrete. Moving like we're machines. Strip me down to my bare bones. To my bare bones. It's easy to speak out about the way I live, but it's a 24-karat Det bara denna. Ja. Jag såg på och tänkte att det skulle vara högt upp. Åh goodness, inte det där högt. Vet du hur högt den skulle vara? Ska det vara hela vägen där uppe? Ja. Högst upp. Och den kan hänga uppe vid taket. Bra va? Mm. Och så då, de två ska också hänga i taket. Och sen ska vi se vad den ska vara. Hos mig. Hos mig visar vi. Ja men det är bra en. Och man kan sätta saker här. Mm. Bra, vakta så låter det. Den lägger vara här. Förstår du? Mhm. Att de 3 kommer upp i taket. Och sen här. Så är det. Att det kommer jättefint där uppe i taket. Men för det så taket. Det blir bra. Det blir faktiskt bra. Det är lite kul med att hänga hatten där också tänkte jag. Och den kan vara uppe i taket också. Alla 4 på i Det ska taket. vara lite liksom, inte på samma ställe. En kan gärna vara liksom i vägen för den här. Kanske. Men det är lite som öron då. Ja, de ska inte vara som öron. Det går bra. Det är nu som öron. Och då får den. Och sätta den som öron. Det kan se som ögon. Jag vill inte ha den som öron. Faktiskt. Och denna måste man ju låta hänga lite. Denna borde ju vara lite högt upp eftersom den Men har den, svans liksom. den går i taket. Så. Lite, Nej, men börja och prova om en. lite längre bort ifrån varandra. Så. Lite längre bort ifrån Jag har varandra. inte tänkt att de ska hänga i taket. Men jag vill göra det. Du vill det? No supermodel in my dirty jeans, but in my 24 inches heels. I am not pretending I'm born like this, a game for the reckless. It's so extreme and I don't really care. I don't really care, yeah. No, I don't really care. I don't really care, yeah. They're calling me a mad woman, mad woman, mad woman. Calling me a mad woman, mad woman. No, I don't really care. I don't really care, yeah. 'Cause boy, it's none of your business if I'm a mad woman.
24 hours straight. Wasting all your thoughts just to criticize, but there are plenty more ways to think. I'm not pretending I'm more like this, a game for the reckless. It's so extreme and I don't really care. I don't really care, yeah. No, I don't really care. I don't really care, yeah. They're calling me a mad woman, mad woman, mad woman. Calling me a mad woman, mad woman. No, I don't really care. I don't really care, yeah. 'Cause boy, it's none of your business if I'm a mad woman. Frames, boy, it's such a funny way to tell me what you search in life. Well, I'm a mad woman, sorry I don't compromise. Mad woman, keep calling me a mad woman. Boy, it's none of your business if I'm a mad woman. Nu har vi nått slutet av videon och jag har städat färdigt för idag. Det var allt jag hinner med. Jag har inte hunnit allt jag hade velat, men jag hade nog inte orkat så mycket mer heller. Det ni inte fick se var när kameran dog ett litet tag, och då har jag dammsugat och våttorkat golven också. Men det gör ju väldigt mycket att tvätta fönster alltså. Och jag gjorde mig av med 15 plagg. Och då har jag inte gått igenom hela garderoben än, utan egentligen bara 4 lådor. Så inte ens halva heller. Det är ganska mycket kvar som jag kan gå igenom. Och jag vill göra mig av med betydligt fler plagg. Men det är ganska trevligt att räkna dem. Så man har lite koll. Det blir lite av en sport. Man blir lite mer sugen på att bli av med dem då. Eller det blir lite lättare att göra sig av med dem. Anyway, hoppas ni har uppskattat denna videon och ni känner er lite inspirerade att göra samma hemma hos er, att vårstäda. Klicka gärna på tummen upp, prenumerera på kanalen, kolla in min Instagram, alla dagars kaos, och kommentera. Brukar ni också bli sugna på vårstäda? Eller måste ni tvinga er till det? Jag får faktiskt feeling. Men inte kanske tillräckligt mycket feeling. Anyway. Hoppas ni har en jättefin dag, så ses vi nästa gång. Hej då!